Ja, sambandscentralen. Ja, Strömdragarvägen. Är det grannarna som har ringt och klagat? Ja. Ja, vi sätter upp några på det. Bra. Klart ut. Vad bråk på Strömdragarvägen 21. Är det inte där storken bor, hans kvart? Det är lika bra Jörnemar Brodin får ta det där, för de har ändå haft den kåken på span. Ja, jag sätter upp Jörnemar Brodin. Jo, då tror jag vi åker och kollar det här lägenhetsbråket, va? Ja, jag ska prata med stationen på 5.10. 5.10, kom. Ja, Jörnemar Brodin här, du. Du, vi åker och kollar den där kåken på Strandragavägen nu, du. Kom. 5.10 uppfattat. Slut, kom. Okej, klar, slut. När vi gör tidslag, då går det jävligt snabbt. Vi försöker att förbereda allting och när vi kör igång så är det över på några minuter. Det är A och O i det här jobbet. Det är höger. Okej. Det är den kåken, va? Ja, men den ser ut. Det här är hans bil. Ja, bilen är hemma. Jävlar tar vi den. Han verkar kall, den killen, du. Ja. Han kvävt. Jag tror fan det. Kolla resten av kåken. Så. Kör. Ja. Har vi då? Sitter han. Vad är det som pågår här egentligen? Vad är med killen där inne? Vad har hänt här? Ja. Nej, det är inte farligt för färskpotatis, du, men nu snackar jag med dig alltså. Alltså du ska inte ha med dig nu. Du, nu hänger du med oss ner till Snutecken, får vi snacka med dig lite grann. Kom igen, kom igen nu. Ja, fan, vad händer? Du har gjort en jävla massa som du ska snacka om för nu, va? Följ med hit. Vara polisspanare är ett fysiskt krävande yrke. Jag försöker att hålla igång kroppen jämt, va? Jag brukar köra en 3-4 träningspass varje kväll. Stenhårda pass. Jag springer till exempel en 25-30 mil i veckan. Det är viktigt att man håller kroppen igång, va? Thank you.
likadant med skyttet. Jag är alltid på plats när det är tid i skjuthallarna. Skjuter du en 12 serie varje gång? Jag vet kollegor till mig som är, när de står inför ett faktum att de har dragit sitt tjänstevapen va? Mot en våldsverkare, då siktar de mot kroppens mjukdelar. Armar och lår och sånt va? Det gör aldrig jag. Jag anser att en förbrytarhjärna, som den hos våldsverkaren som står framför mig, den hjärnan är redan förstörd. Som jag sätter ett par tre kulor i pallet på honom, så gör jag honom en tjänst. Jag kan inte förstöra något som redan förstört. Det är min ideologi. Ja, det är ett hårt jobb att vara spanare. Men det får man ta. Hur länge har du varit i Sverige? 4-5 år. 7 år? 4-5 år. Ja. När du kom till Sverige, kände du någon då? Nej. Ingen? Nej. Ingen gammal bekant eller? Nej. Ingen släkting eller något? Nej. Nej. När du sitter ju nu inne här på tukthuset på 10 år. Hur känns det då att veta att ungdomen har flytt ifrån dig när du kommer ut igen? Tänker du mycket på det? Ja, det känns bejävligt. Ja. Den här flickan Ritva, som du bodde ihop med, hur länge bodde ni ihop? 3 år. Mm. Ni hade starka känslor för varandra så? Ja. Mm. Det hände någonting en kväll. Kan du berätta för oss om det? Ja, det var en lägenhet hos en kompis. Vi satt och spelade poker. Var ni påverkade? Ja. Hur många var ni i lägenheten? Tre, fyra stycken. Mm. Och Ritt var där? Ja. Var hon också påverkad? Nej. Vad hände sen då? Ja, det kom in en som hade fått snedtändning. Mm. Och började bråka med hans mängd i lägenheten. Ja. Och ja, det uppstod tumult. Och Ritva gick emellan då. Hon var enda som var nykter. Hon förstod jag som på ända. Vad skedde då i det ögonblicket? Ja, han kom in. Han drog kniv. Skulle döda han som ägde lägenheten. Och Ritva gick emellan. Mm. Blev Ritva skadad då? Ja. Hur blev hon skadad? Hon dog. Och det var den här mannen som kom in då som knivhugg henne då? Ja. Mm. Vad hände sedan då? Ja, vi tog Ritvas kropp ner till hamnen. Han grabben försvann ut sen. Efteråt. Vad gjorde ni i hamnen då? Jag gömde Ritvas kropp i en container. Ringde ni aldrig till polisen? Nej. Varför ringde ni aldrig till polisen? Var ni rädda för någonting eller? Varför skulle ni gömma kroppen? Varför ringde ni inte? Sluta nu! Det är ju inte bara med spaningsjobb att man måste hela tiden lösa mord och sånt va. Det är mycket annat också, mycket social verksamhet runt omkring. Och vi måste till exempel rycka in och göra trafikpolisens jobb ibland va. Vi kan inte bara se en galen rattfull jävel som kör i 140 genom stan då. Då måste vi gripa om vi ser detta va. Och det hör ju faktiskt till vanligheterna här omkring att vi får göra en del utav polisens, vanliga trafikpolisens jobb va. Och då är det inga silkesvantar, ska du veta.
10. 5-10, 5. Ja, vi har... Vi får till här då. Vi får tillbaka sen, eller jag vet vad det är. Så kan du gå ur där uppe och se. Fan kör du egentligen? Får jag nyckeln? Så plockar du fram latten. Och skynda på lite. Ställa mig. Är det din kära? Ja. Har du druckit? Stäng av kameran! Har du druckit, kär, frågar jag. Vad fan, inte druckit nå? Du har druckit, det stinker kusken. Aj! Ta ja. Aj, fan, ta det lugnt! Håll käften med dig. Hoppa in i bilen nu. Förbannade. Inga bråk. Ta det lugnt nu. Jävlar. Fan. Då åker vi ner till stationen. Vi fixar så trafikpolisen hämtar bilen sen. Ja. Hämta er. Ja, vi har när vi kör ner till stationen nu. Att vara spanare, det är ju fruktansvärt hopplöst ibland när man ställs inför faktum att man kommer inte att klara av brotterna. Vi har ju en fruktansvärt massa brott i Sverige som är helt ouppklarade. Ta till exempel det fruktansvärda tomtemordet i Sala för några år sedan. En man var ju färd med att dammsuga ner i sin egen källare när en våldsverkare bryter sig in och slår ihjäl han med en porslinstomte. Man fann honom liggandes på golvet i sitt eget blod. Spåren efter mannen begränsar sig till en toppluva som offret hade lyckats suga in i dammsugaren. Och på trappan utanför huset så hittar man ett gigantiskt tuggummi. Och det var fruktansvärt stort alltså. Det var i formen av en liten handboll eller något, va? Det är den enda spår man har. Någonstans där ute så går det en barhuvad man med en jättekäke, fri, kommer aldrig bli straffad för det mordet. Om 2 år är det preskriberat, fruktansvärt. Jag kan inte tala om det. Det här jobbet har ju sitt pris, ett högt pris. Jag har ju aldrig någon fritid. Jag jobbar ju jämt. Jag har personsökare på mig, dygnet runt. De får tag i mig vart jag än befinner mig. Och jag kan inte säga nej. Jobbar igen, julafton, nyår, skärtorsdagen, kvittar. Alla dagar är lika för mig. Jag tänker på mina ungar, va. Ibland tycker jag ser på dem i deras blickar att de undrar vem främlingen är som kommer hem på morgonen samtidigt som han går. Så behöver aldrig en kille känna sig som står på ett verkstadsgolv. Mellan 7 och 4. Men jag skulle inte vilja byta med den killen. För det här jobbet ger mig så mycket mer. Och det är det enda jag kan. Men det har sitt pris. Hopplösheten. Och ibland så känner jag mig så himla hjälplös.